Per Brunberg at Björketorp farm in southern Sweden produces organic milk with 220 cows. Per wants a constant development of his business. Homemade ice cream became a profitable branch. The ice cream is sold in a shop at the farm, and it's also delivered to local restaurants. It's a product made of 100% non-artificial ingredients from what Per and his neighbors produce. The farm maintains close contact with consumers. Lectures, guided tours, and not least the annual release of the cows in spring. These are good occasions for Per to communicate the values of farming to a wider audience. Jag använder ju då alltså en slogan som är att det är äkta och det är oförfalskat. Att vi ändrade hela konceptet, då blev det inte några kravmärkta ägg, utan då blev det istället att vi använde grannens ägg. Och de har ett hönshus som ligger bara 5 minuter nordväst om gården. Och 5 minuter åt det hållet så har vi Kent och Lisa som har en fantastiskt fin honung. Mm. Vi har satt en allé med äpple och päron som kommer upp till gården, som vi har till sorbet och till päronglass och så vidare. Ja, vi använder alltså riktig vanilj som kostar alltså 5000 kronor kilot. Och det är ju en dyr produktion, men jag kan ju ta ut ganska mycket mer än vad en så kallad vanlig industriglass kan göra. Mm. Och det ena är ju att vi har en egen mjölkbutik och där säljer vi glass året runt. Sen är vi ju även då på ett stort antal hotell och restauranger. Och det är ju en himla rolig målgrupp på oss. Har man någon bra kock eller en bra hovmästare, så de märker ju direkt skillnad på råvaran och på produkten. Mm. Då kommer man och köper mjölk och sen tar man också ägg från grannen där då. Och så plockar man glass. Och det är, vi har visserligen lite toppar mot helgen, men det är, i princip plockas det glass varenda dag utav året runt. Det är en villfas att man behöver sälja hur många ton som helst, men det är ju så att man har ju en fördel på gården att man kommer ut och har en lokal som oftast har en betydligt behagligare hyra. Och när jag tänker på hur mycket pengar vi har investerat i stallarna, i mark och gårdköp och allting, och sen vad vi då får i månadslikvid varje gång vi får mjölken, så är det ju en jättedålig kalkyl egentligen. Mm. När jag är ute en dag och säljer glass, så säljer jag i princip lika mycket själv på glassen som hela gården omsätter per dag. Men sen håller vi ju rätt mycket föredrag. Eller jag håller rätt mycket föredrag, rätt mycket besök. Jag brukar försöka göra en mix av, berätta gärna om min familj. För det är, allting i mitt liv är en helhet, allting är en kedja. Och fungerar inte det ena, fungerar inte det andra. Alla gårdar, alla familjer har ju sin story. Man kan göra en intressant storytelling utav detta som då stärker din produkt. Mm. Det märker jag på kunderna att det vill de ha. Mm. De tycker det är jätteroligt då. Jag har hört den här historien 51 gånger nu. Nej, men jag vill ha den igen, och nu är det nya som kommer och det är andra som har fått reda på det. Min bror berättade, eller min granne berättade, min arbetskamrat berättade att man har varit och sett och haft det så himla trevligt. Den reklamen är bra mycket bättre än att man lägger kanske 5, 10, 15, 20 tusen i en tidning. Exempelvis i våras när vi skulle ha det här kosläppet, så kom det ju en tung eller 5 cm snö till och med på natten. Och vi fick ju hur många frågor som helst på förmiddagen. Hur blir det? Ska ni ha det här? Ja. Och vi skrev ju då direkt att det finns inte på kartan att boka av det, för det går ju inte. Alltså det är en jätteapparat att kalla in det. Vi vågar inte det. Vi bara hoppas att värmen ska stiga och så att kunna halka när de hoppar ut över.